Nu har vi ju kört Teams drygt halvår. Och vi började liksom lite trevande och sen har vi utforskat lite grann på resans gång. Hur skulle du beskriva arbetsresan att gå in i Teams? Alltså, när ett digitalt system funkar som jag vill att det ska göra, då ligger det bara i bakgrunden och understödjer utan att jag tänker på det. Det är inte det är ingen belastning för mig att använda det eller gå in i det eller så. Och det är ju drömmen och utopin, och där är jag ju inte kanske riktigt än. Men det är ganska få system än så länge som har lyckats med att vara ett sånt starkt komplement. Men om man tänker på den trevande början och fram till nu, så har det ju tagit ganska stora kliv mot det. Det finns fortfarande utmaningar, jag upptäcker saker, jag kan inte göra det här riktigt som behoven hos mig indikerar att jag skulle vilja. Men det har blivit mer och mer som någonting som ligger under och bara är en infrastruktur, ungefär som att jag förväntar mig kunna ta tåget eller någonting annat. Så. Jag tänker att en första liksom fas, det var ju att utforska verktyget och komma på hur det ska liksom användas för oss och vad som funkar bra. Och där gjorde vi liksom några nitar i början och fick liksom rita om lite grann att så här, det här funkar inte. Vi har inte inrett Teams på det sättet som är bra för oss. Vi hade en hel del konversationer, vet jag, någon månad eller två in i att liksom gå tillbaka och titta på så här, funkar det här som vi vill att det ska vara? Och så gjorde vi faktiskt om ganska mycket så att det blev lite bättre. Och sen har vi lite gradvis lagt på nya verktyg och funktioner. Mm, visst. Och vi har ju pratat en del om att vi kan använda det för att planera och sortera och organisera. Och det är ju sånt som kommer stegvis. Också för att man inser hur det här då kan stötta de behoven. Att koppla på Planner som en egen app in i Teams. Hur det ska kunna stötta våra behov av att ha översikt och överblick och så. Och det är ingenting som man kanske gör på en gång. Det är nog bra att först försöka känna sig fram lite. Ungefär som att köpa ett nytt hus och inte direkt veta exakt hur det ska vara inrätt. Utan känna sig fram, bo in sig lite. En sak som har liksom vuxit över tid är ju vikten av, inte liksom egentligen tekniken, utan hur vi jobbar och hur våra överenskommelser är med att jobba i verktyget. Och det kan jag uppleva är någonting som man behöver så att säga underhålla. Det är inte så att det blir klart. Och så fort det kommer in en ny person i ett team så behöver man någonstans onboarda den här personen in i den kulturen man själv har och som är skapad. För det går liksom inte att utgå ifrån att en person vet precis hur vi har valt att jobba med de verktyg vi har. Det är lätt att tänka att det är bara ett verktyg. Klart de kan hoppa in och så, men det är lätt att glömma det där. Och den överenskommelsen kanske måste omförhandlas då beroende på vad det är för personer som kommer in. Så att det funkar för alla på det sättet. Så. Absolut. Ja. Och sen en ytterligare sak som händer det ju att Teams, och som alla mjukvaror som är liksom finns där ute, så förändras de över tid. Det kommer nya funktioner och saker och ting händer. Och det har ju hänt ett par gånger här under resans gång att helt plötsligt så går det att göra någonting som inte gick att göra innan, eller någonting har ändrats på som var och så. Och att också se till att alla är medvetna om att de förändringarna händer och hur man kan dra nytta av dem. Det är ju lättare någonstans, kan jag känna, att liksom gradvis lära sig verktyget i arbetet och i vardagen än att så att säga sitta ner i 4 timmar och sen nörda på Teams så tror jag att man är klar sen. Liksom. Utan att man blir bra på det ju mer man jobbar med det, helt enkelt. När du pratar nu så tänker jag på att vi generellt, historiskt sett i min erfarenhet i alla fall, har varit mycket bättre på att prata om vad vi ska göra än hur vi ska göra det. Och att det här blir både ett stöd och en nödvändighet att göra det om man inte bara vill uppleva att det då är en pålag eller en extra belastning. Så ju mer vi pratar om hur och ju mer vi förstår att det är rörligt, som du beskriver nu, att det kommer utvecklas över tid, som allt annat som vi håller på med nu, desto bättre kommer det att bli. Ja, men absolut. Och också att, så att säga, vi hittar ett sätt att på ett vardagligt sätt i vår arbetskultur prata om de här sakerna. Att det är någonting som är en del av hur vi jobbar tillsammans. Det är att vi också inkluderar våra digitala miljöer i vår arbetsmiljö någonstans. För den är i förändring, precis som du säger. Och där tror jag det kan bli otroligt mycket bättre över tid bara genom att ha den inställningen, så att säga. It's all about design. Ja, verkligen.